3000. En fullkomligt galen roadtrip som kallats det mest rock'n'rolliga motorjippot i hela världen. Under 7 sinnessjuka dygn avverkas cirka 500 mil och en lång räcka storslagna fester. I årets Gumball 3000 deltar Hollywood-kändisar, oljeshejker, rapstjärnor, mångmiljonärer och så jag och Erik förstås. Det är vi som har Sverige och snurra helt enkelt. Och med på vår vidunderliga resa följer även Gumball-fantasternas Gumball-fantast med norrmannen Ivar Bruvold Vamrock. Jag och Mackan kommer dessutom att göra diverse vadslagningar under resans gång för att krydda vardagen. Go! Ja, men kanske framförallt för att utmärka oss lite extra i detta hav av uppseendeväckande människor. Ingen av oss får parkera här egentligen överhuvudtaget, så att de som äger huset där bredvid har hotat med att bärga bort bilarna hela dagen. Varför har ni köpt GPSen? För att det ska bli lättare att finna fram. Tjejken har skickat, we're going speeding! Vi får se vad som händer. Många kanske undrar, hur gör ni egentligen det här programmet? Hur går det till? Ni befinner er i en bil hela tiden och inte i en tv-studio. Ska jag tala om för er. Här bak står Mackan Edlund och Slanan och packar in sina grejer. Medan det händer sitter Ivar här inne och pillrar med någon GPS. Tjena Ivar, det är snyggt. Har vi en kamera här som ni ser som filmar Ivar hela tiden. Hej, hej kameran. Nej, inte du Ivar, utan kameran. Ja. Här framme har jag lite mer kamerautrustning. Här brukar Jonathan sitta, vår fotograf. Då håller han i den här kameran som är här. Hallå, hallå. Kan man se här, så har han en monitor där som man kan titta på. Kan jag göra så här, ser man Jonathan där också. Fantastiskt, tjena, det känns bra alltihopa. Filmar vi varandra så här på det här sättet. Här på huvudet sitter en annan kamera. Filmar framåt hela tiden, kommer det någon jävla hjortjävel eller något liknande. Ja, då får vi sista dödsögonblicket på bild. Bara rätt in i hårddisken eller vad fan det är vi spelar in på. Jag vet, någon gamla stenkakor eller vaxrullar eller vad fan det är. Här borta på förarplats. Ja, Mackan, du behöver inte stå i vägen när jag ska här, eller hur? Här har vi en till kamera monterad. Lite halvfarligt ur trafiksäkerhetssynpunkt på något sätt. Men fin är den. Här alltså, om ni ser den. Bredvid här sitter GPSen. Den kan man spela precis vilka adress man vill på. Åka vart man vill i hela världen. Om man har bensinpengar naturligtvis. Det är det som är trixigt. Så det är ju massa andra människor som är med i programmet. Där borta står producenten till exempel. Alex heter han, tror vi. Jag vet inte, vi har inte sett några ID-handlingar på honom än. Men vi hoppas att det ska komma alldeles strax. Och längst här bak i bilen. Här sitter jag i det här högsätet och bara gottar mig. Här ligger lite beef jerk och skit på golvet. Min keps. Det är trångt, fin helvete. Men det är mysigt på något sätt, är inte det Ivar? Ja, ja. Här kosar vi oss. Ja, här kosar vi oss glögg i hjärl. Okej? Idag ska vi korsa gränsen och ta oss in i Kanada och vidare till Quebec. Mm, det kan vara lättare sagt än gjort, men innan dess ska vi få äta glass i Vermont. Det blir roligt. 5 minuter. Vem får äta mest glass då? Den vinner. Ikväll är fest. Okej? Okay. Ja. Den som förlorar måste gå fram till festens 3 största namn och säga så här: God, I am my user. Vilken stat är vi? Vermont. Vermont. Här har Benny Harris sin fabrik. De gamla hippiegubbarna som startade upp den här för att slippa jobba egentligen. Men så blev det ett jävla massa jobb för de började kränga så mycket glass. Den ena åt väl Jelsen här, va? Jag tror det. Jag fick en hjärtattack för att han var så fet och sådär. Så det har vi lärt oss absolut ingenting utav. Så vi tävlingsäta glass. Men först är det barbecue som gäller. Just det. Amerikansk barbecue, den missar man inte så gärna. Hi. Hello. Hello. How's it going? Yeah, fine. What are you serving today? We got cheeseburgers, hamburgers, bacon burgers, veggie burgers. You sound like the guy from Dust to Dawn, you know? I know which guy. Yeah. So this is the bacon burger. Yeah, I take it. But an amazing adventure. You know, highs and lows and emotions and everything. And obviously, probably covered about 2,400 miles of driving so far and about 600 to go. And touch wood, everything's gone pretty well, really. A lot of police, so
we had a guy behind our tail for about half hour, so we weren't able to run at all. So hopefully when we get to Canada, we could let the cargo loose a little bit. Glassfabriken, Mackan, har du drömt om hela ditt liv? Din tjocka as. Det är dags att vara svulla. Ända sen jag såg Klasse Lunde för första gången så jag tänkte så här, glass, det är min grej. Oh, hell. Sweet! 3, 2, 1, go! Vad fan? Det är smält glass. Hör du då? Go. Go. Det ser ju jävla gott ut. Där var han. Ja. Pessikul igen. Fy fan vad kallt det. Kom igen. Sista inspurt. Kom igen. 3, 2, 1. Sluta spis. Jag måste ha det här. Alltså, jag måste ha vunnit! Nej, men kolla! Jag måste ha vunnit! Vilket jävla hål jag har gjort! Fy fan, jag vann ju här! Det är ingen tvil. Det finns ingen tvil i världen om kamp som har spist mest is. Nej! The big fat and lonely. Jajamän! The winner! Här kommer han! Tack så oerhört! Det ska bli kul! Alla andra bilar kör ut på motorvägen. Precis alla andra. Vi har världens sämsta GPS. Den har visat fel hela tiden ändå bara. Ja, jag kör efter GPSen men alla andra bilar kör däråt. Ja, men GPSen säger att vi ska köra häråt. Jag har tur på tekniken idag, vet du. Varför har du köpt GPSen? För att det ska bli lättare att finna fram. Enkelt och grejt. Jag fattar inte riktigt heller din blinda tro på den värdelösa GPSen. Det är det här som skiljer första föraren mot andra föraren. Ja, medan vi kör vilse i de allra mest inavlade områdena USA har att erbjuda så ligger de andra gambolbilarna och glider snyggt och fint på motorvägen. I'm a car man. I'm more of a car man than anything else. Matter of fact, I have so many cars that I ended up opening up a museum. Because if I didn't open up a museum, I didn't have where to put my cars. Started off with one car, two cars, seven cars, 30 cars. Now I got 149 cars. Gumball for me is so important because I have all these cars and they're sat in the museum and I don't get to drive them, they just sat there. And, you know, for me it's like, I gotta take it all out. I gotta take that whole, my fix for the whole year. My speed fix. I wanna go fast. Kanadensiska gränsen kommer fram till nu och... Jag har mitt passé då, Kessa. Jag med. Hej. Where are you from, sir? I'm from Norway. Okay. Vehicle is registered in Sweden. Sweden? Yeah. Yes. Okay. How many horsepower do you have? This is a 400 horsepower. There's a Porsche Panamera mirror. Yeah, this is the big GT they have. Perfect. Thank you. Welcome. Bye-bye. Have a nice day. Ja, då har vi just fått papperna klara här i tullen i Kanada. Iva har kommit igenom också mot alla odds. Det var väldigt trevliga tulltjänstemän förklarade att de är stenhårda här på speeding. Kör man 50 miles för fort, då tar de bilen direkt och så säljer de den på auktion någon månad senare. Så det får inte jag, Ivar. Nej. Hörru, du, ska vi sätta upp radarvarnaren igen, eller? Ja. Ja. Nu ska vi. Det var det. Varsågod. Kanada-macka. Precis som i alla andra länder har polisen radat upp sig som ett litet pärlband längs med vägarna. Ja, trevliga välkomnanden vart vi än kommer. Världen över. Alltså, han tar det lugnt. Ja, han har sagt det ner. Första gången i Kanada vi blir pulled over. Tja.
stoppa till bot nu då? Får inte bot här, jag har gjort något. 638 bucks. Yes, please. Mysigt det var att få dessa böter. Nu måste jag ha något. Can I just say a few words? Stay in your place, my friend.